Det är mycket sämre Vänta, på det. Vänta tills hon har stängt av motorn. Jaha. Tack, nu börjar vi. And action! Är du säker med det? Ja. Okej. Okay. Sen, nu tar vi en som har mindre... Mindre ingångs... Eller mindre klang. Mindre rör. Mindre rör. Luftrör, ja. Har du det idag? Ja. Det är som en ton som blir riktigt fin. Men det är bara en. Ja, ja. Okej, okay, det är bra. Ja, då har vi det i alla fall. Tack. Då tar jag ut munstycket. Så. Jo, där var, det var en ton där med klack. Stäng upp!